allihopa, god morgon och välkomna till en ny vlogg. Jag står i köket, jag håller på och gör frukost. Klockan är 7 på morgonen och jag har gjort varm macka. Alltså, gud vad gott. Alltså jag får så här perioder, om ni kanske har märkt, som jag äter samma sak om och om och om igen. Och just nu så är jag inne i en sån här toast, varm macka period igen. Men idag i alla fall, jag är vaken, jag är uppe med tiden. Alltså klockan är 7 på morgonen och jag är redan sminkad och allting. Idag ska jag nämligen till frisören, så jag tänkte att jag ska sitta mig. Japp, jag sitter på golvet. Jag ska sitta här på golvet, jag ska äta min frukostmacka. Så är jättevarm. Och sen så ska jag åka till frisören. Jag ska åka till Rapunzel of Sweden idag. Ursäkta, jag ska bara tugga. Jag ska åka till Rapunzel of Sweden idag och fixa håret. För alltså det är verkligen på tiden. Alltså ni har säkert sett det. Men jag har ju tape extensions i. Och de har vuxit så långt nu att de syns. Och jag har aldrig varit med om att, alltså att jag har väntat så länge att de har vuxit ut så att de syns. Så nu är det verkligen dags. Jag borde varit där för 3 veckor sedan. Men det har inte funnits tid. Frisören har ju varit på semester. Jag har varit utomlands. Ni vet. Men nu idag så ska jag dit. Och jag vet ännu inte vad jag ska göra. Men jag ska göra så att jag ska äta min toast nu. Och så ska jag gå dit. Och så ska jag se vad som sker. Let me just hold your hand once more. Så nu är jag hos Rapunzel och Emma har tagit ut mitt och nu har mitt eget hår. Och jag sa till henne att idag vill jag börja operation på friskare hår. För mitt hår tydligen där bak ser jättefint ut. Men alltså ser ni här på sidan? Alltså det har verkligen gått av, så jag har typ inget hår i sidan. Så hade mitt hår varit lika tjockt här fram som det är där bak, då hade jag faktiskt kunnat tänka mig nästan att vara utan löshår. För då hade mitt hår liksom sett friskt och fint ut. Men att det är så av här, det är liksom halva håret, så vill jag i förtjockning. Men jag brukar inte klippa mitt hår, så Emma sa idag, Ellen, nu ska vi börja klippa ditt hår så att jag får fräschare toppar, så att det liksom inte går av. Vi ska klippa och så ska vi... Jag vet inte riktigt vad hon skulle göra med färgen egentligen. Emma får helt enkelt göra så som hon säger, bli bra för mitt hår så att mitt hår kommer hålla sig fint. Och så får vi se vad vi har, vad jag ska förlänga, om jag ska ha kort eller långt hår. Vi tar dagen som den kommer helt enkelt. Men så här ser i alla fall mitt eget lilla hår ut. Hörrni, man känner sig alltid så himla sexig när man är frisören. Titta hur jag ser ut nu. Alltså jag ser ju helt galen ut. Men vad hon har gjort med färgen nu, vad jag fattade som, är att hon har lagt lite slingor i min botten. Och sen så har hon lagt alltså kall nyansering, för att jag är lite varm i tonerna och jag vill gärna vara kall. Så nu ska jag bli lite kallare. Perfekt. Och vi har fortfarande inte bestämt om jag ska ha långt eller kort hår. Vi får se. Nu och jag har till och med hunnit lämna för jag har lite bråttom. Men så här blev håret. Alltså jag tycker färgen är så fin. Alltså det enda hon ändrade färgen på, det var ju egentligen, gud vad jag håller, men jag håller Daisy kopplet och hon är på marken. Men hon la ju bara lite färg här i botten och resten av håret lät vi vara så som det var. Det känns som att jag nu inte vill slita det mer på mitt hår. Och så satte vi i nytt löshår. Och jag är jättenöjd som vanligt när jag har varit hos Rapunzel. Och jag kommer göra så att jag kommer länka de färgerna som jag har i mitt hår i beskrivningen. För att jag vet att vissa av er brukar undra vad det är för färger. Jag har det inte i huvudet, men jag skriver det i beskrivningen. Och nu, eftersom att jag har lite bråttom, så kan jag ju tala om att jag är på väg till Espresso House för att träffa upp Malin som brukar fota mig ibland till min Instagram och blogg och sådär. Så jag ska träffa min fotograf helt enkelt. Och jag är så varm, alltså jag har gått runt i stickad tröja hela dagen. Men nu är det jättevarmt.
Alltså i morse när jag promenerade in till stan, då frös jag och jag bara herregud, det är så kallt. Men nu däremot går jag i t-shirt och svettas. Ja, jag ska sätta i mina hörlurar, fortsätta lyssna på min podcast som jag lyssnade på i morse och så går vi och möter upp Malin. Vi är här, går in och hämtar upp Malin så vi kan gå och fota. Hej! Så, nu får du säga hej Malin för riktigt. Vi ska över här. Alltså Malin har ju då hittat en gul vägg som vi skulle fota till. Det är därför jag har en helt vit outfit idag. Och så har vi fixat en röd dricka. Eller rosa. Som inte ska dricka. Men det kommer förhoppningsvis bli en cool bild vi ska ta här vid den gula väggen. Det var visst i tunnelbanan. Här är den röda väggen. Men det är lugnt, alla kommer se. It's cool. Perfekt, det kommer bli skitcoolt det här. You're my music but you tear me to pieces. So where does it come from? Så, vi har fotat nu och det har varit faktiskt asbra. Malin har gjort ett bra jobb. Så att vi sitter här på Espresso House nu och håller på och kollar igenom. De här är nice. Det ska bli spännande att se hur du redigerar dem sen. Jag bara, hallå! Jag läser ett mail. Okej, Malin läser mail, jag kollar bilder. Och nu behöver vi typ klara så jag ska börja röra mig. Hör du, tråkigt Daisy? Hon sitter här och inte vet var hon ska ta vägen. Ska vi gå hem kanske? Ja. Vi ska gå hem. Hörrni, hur sjukt är det här? Men jag har precis lämnat Malin nu igår. Och Rapunzel ligger där som ni ser. Och ser ni där bilen? Vit rum. Det är ju Jespers firmabil. Han har ju börjat jobba inom bygg. Och just den där, vit rum, är hans bil. Så, alltså han jobbar alltså precis här där jag har varit hela dagen. Och jag har missat det. Alltså, han måste ju vara uppe i någon av de här kontoren och montera väggar i så fall. Ja. Han slutar om 45 minuter så att jag kan lika gärna gå hem. Men det är synd nu att jag kom. Klockan är 14:15 nu och han slutar 3:00. Annars hade jag ju kunnat åka hem med honom. Jag och Daisy går hem själva då helt enkelt. Det var lite kul att han har jobbat precis bredvid mig hela dagen. Så hörni, jag är hemma, eller jag har varit hemma ett litet tag. Jag har till och med suttit och jobbat en stund. Och Jesper ligger här i sängen och har sovit. Älskling, på min video. Vad ska vi göra nu? Kan inte du berätta vad vi ska göra nu? För det här är lite spännande. Vi ska skjuta hagelbrakare! Ja, Jespers pappa har ju så här jaktlicens. Tala trollen. Ringer han nu? Hallå. Ja, men vad bra. Då ses vi om 2 minuter. Vad ska jag säga? Ja, Jespers pappa är tydligen här om 2 minuter. Men i alla fall, han har jaktlicens. Och då sa han idag att han skulle iväg åka och skjuta så här lerduvor. Alltså, det är inte en riktig duva utan lera. En figur som åker iväg och så ska man skjuta med hagelgevär på. Är det så det heter eller? Yes. Ja, och jag har ju på min bucketlist att jag vill skjuta med riktig pistol. Och då tänkte jag att jag skulle köpa någon så här livvitt eller upplevelsepresent eller något sånt där till mig själv. Och då kan man ju åka och skjuta med en pistol på en tavla typ. Men då när Micke frågade om vi ville följa med och skjuta idag, då tänkte jag att då är det kanske till och med roligare och bättre. Så Micke är ju tydligen här om 2 minuter. Yeah. Jag ska byta om till någonting, alltså man kan ju inte ha på sig en så här helvit outfit när man ska ut. Vad man nu än gör det här. Så jag ska byta om, vi springer ner. Och så ser vi vart kvällen, vad som händer ikväll. Det här var helt spontant liksom, det var inte planerat. Men det blir jättekul. Åh, oh, tack. Hej Micke. Det är bra för dig själv. Så vi är på skjutbanan nu ute i Haninge. Jespers pappa har ju vapenlicens och allting så han har gått iväg och skjuta. Men jag och Jesper, vi är på så här prova på grej. Så vi har skrivit oss i kön och så får man 12 skott var med så här hagelgevär på en... Ja. Lerduva. Det är inte en duva. Nej, men det kallas för lerduva. Ja, men det är en orange liten boll typ. Man ska. Nej, det är en orange disk som flyger. Ja, en disk är inte en boll, I'm sorry. En duva, en lerduva. Så då ska man stå där. Jag ska inte filma för det står andra folk här, men jag ska fråga om Jesper kan få filma när jag gör det i alla fall. Wow. Spännande. Alltså det här är ju på min bucket list. Ja, eller jag sa riktig pistol, men det här hagelbössa, det är good enough för mig till min bucket list. Kul. Jag var inte beredd. Nej. Okej. Men nu vet du det. Så går det till. Ja.
Alltså, jag sög. Jag träffade inte en enda. Jag bara, jag kan åtminstone träffa en, men nej, det gjorde jag inte. Men jag var nära. Han sa så här, han bara, jag har tyvärr inga råd att ge dig för du är så nära. Jag bara, ja men nära, jag har inte träffat någon. Jesper däremot, men första han sköt träffade han. Andra han sköt träffade han. Sen missade du typ två, men du träffade i princip alla. Du var typ så här jättebra på att skjuta orangea diskar. Ja. Jag kanske ska skaffa jaktlicens. Nej, inte då jakt. Vi ska inte skjuta någon riktiga djur. Men det var kul att prova. Det gjorde så här lite ont i axeln. Jag var inte beredd, så första skottet så åkte jag så här lite bak. Men nu har jag provat och det var kul. Eller så här, jag vet inte om det var kul. Jag har varit lite frustrerad för att jag var dålig, men ja. Nu ska vi leta upp Jessica pappa och se vad han skjuter. Ja. För något. Eller har vi? Där kommer han ju. Där är han. Han har redan smält av, eller? Så hörni, nu är vi hemma. Klockan är 8:30 på kvällen nu. Vi har haft så kul. Alltså det var verkligen kul att prova på det där. Jag tror, alltså främst för att Jesper var så bra. För att alltså, han var så glad av att han var bra. Så att jag blev också glad. Jag träffade ju ingen sån där lergrej. Men nu har jag provat det i alla fall. Och det var ju egentligen bara det jag ville prova. Nu har jag provat. Och nu har vi precis kommit hem och vi har varit och handlat lite. Med betoning på lite. Vi har inte handlat mycket. Vi har bara tagit en att det ser mycket ut bara för att vi tar pappkasse. Vi vill inte använda plastpåse helst. Och vad vi har handlat är Weasley veganost, majskakor, Oatly på mackan, Flora, bananer och marmelad. Och det var faktiskt allt. Nu när jag kom hem så stod det också ett bud utanför dörren som jag tänkte att jag kunde öppna tillsammans med er. Jag ska bara tända lampan här. Det är ett bud från Polhem PR och det är en Hanke Möller påse och jag älskar Hanke Möller. Alltså älskar, det är en av mina favoritbutiker för underkläder. Oj, nu kommer det dit in. Jag ska öppna mitt bud jag fick. Ja. Det är ett brev, står det. Hej Ren, hoppas nya sättet passar bra. Skickar även med lite kläder från vår nya kund Empire. Kram, Hedda och Polhem PR. Hashtag Hanke Möller. Hashtag Xenia for HKM. En träningstopp som ser ut att vara en kropptopp. Vad tycker du? Var den fin? Ja. Ja. Du kanske måste se den på. Du vet hur det ligger till. Så säger alltid Jesper om jag visar någonting. Nej, sitt tugga inte på det nu. Om jag visar någonting som är snyggt, man ser att det är snyggt, Jesper, han bara, jag måste se det på. Ja. Ja, men titta dit. Det är liksom ett par sådana här tights och sen en kroppad topp. Mm, det är fint när det matchar. Ja, titta här också. Se här. Det är så här genomskinligt här på sidan. Och det var från Empire. Och nu ska vi se på sättet från Hanke Möller. Wow. Oj! Titta! Det är så här. Nät på sidan. Ser ni? Men gud, alltså jag kanske ska kliva in i duschen och duscha av mig dagen och sen ta på mig det här så att ni kan få se hur det ser ut på. Och en hoodie till med dragkedja. Den här är mörkblå. Det syns kanske inte för att det är för mörkt. I så här mysigt tyg. Mm. Sammet. Nej, jag tror inte det här heter sammet. Jo, sammet. Jag tror inte det heter sammet. Nej, okej, men kolla på lappen. Ja, jag ska kolla på lappen. Det står 100%. Det kommer inte stå 100% sammet. Polyester. Polyester. Ja, whatever. Jag ska kliva in i duschen och ta på mig de här myskläderna så kan ni få se hur det ser ut. Så, nu har jag duschat och så här blev outfiten. Hur fin. Kolla, kan inte du simma lite närmare så man ser att det är så här nät? Ser man det kanske? Jo då. Alltså så fin och hoodien är kroppad så man ser lite magen. Jätteskön! Tack Polhem PR och Hanke Möller. Den var jättefin. Om jag hittar en länk till den här mysdressen så kan jag länka den i beskrivningen. Men med det sagt så kommer jag att avsluta vloggen här för nu ska vi titta på Idol som tydligen har börjat, kom vi på nu. Och så ska vi käka lite och sen bara sova eftersom det är en arbetsdag imorgon. Jag hoppas att ni tyckte det var mysigt att hänga med mig idag, så får ni ett gärna en tumme upp och så ses vi snart igen. Så till nästa gång, ha det bäst. Hejdå!